du har, du, han vilar upp i trädet. Eller hon. Det kanske skulle behövas lite mat i magen snart. Det kanske skulle behövas lite mat i magen snart. Ja, det är så fin terräng här. Ja, jag berget skrattar åt dig. Ja, det är så att jag tänkte så, nu ska vi se om vi får någon fin så här när du rulleåker. Men det blev inte. Det blev... Det är... Alltså nu får du fan sitta där. Det här är på film alltihopa. Ja. Oj. Övervarv på den. Det låter som den varvar något så jävligt. Ja. Min tappar varv. Hör du att den tappar? Vi har konstaterat en grej här borta. Det står två lynxar här som inte sitter fast. Oh,
Varför gasar du inte? Det är så kul att jag kommentarer är så guld. Ja, det är ju världens finaste. Vad fan att han filmar där nere då? Ja! Jävla polarisåkare. Ja! Inte riktigt enligt plan. Nej. Jag har varit så. Skubb på det här. Ja, det är ju sådär när det blir mycket snö då. Då blir det skumt för helt plötsligt. Han är tungkist med varann. Vad i helvetet Linen, du körde typ över han. Såg du ut då? Det var så. Det är den tajtaste linjen idag. Montera ni turbo grabbar? Jajamän. Pro RMK, yes! Total domination. Det blev inte en ofrivillig backflip, det blev en ofrivillig frontflip. Ja, precis. Och landa på skallen. Ja. Robin! Det var en jävla grot här! Ja, jag har bara en fråga. Du, vad kör du för märke? Längs! Och vilken kom högst? Längs! Ja. Vad annars? Vad jävla skid och skit! Åh, helvete!